Förra tisdagen var det premiär för årets sagovandring med Karlbergsskogen i Köping och är nu inne på den andra och sista veckan. Många barn, föräldrar och anhöriga har hittills tagit tillfället i akt och följt med på vandringen. Och fram till och med fredag 26 juni finns fortfarande möjligheten att ta del av årets berättelse som har en allvarlig underton. Vad är det som har hänt? Någon bröt sig in här i natt och stal våra två dockor, Punch och Judith. Så nu kan vi inte spela dockteater för er, eller för någon annan för den delen. Och kan vi inte spela dockteater för unga pengar till att köpa mat? Årets tema har jag utgått från barnkonventionen, artikel nummer 11 om olovligt bortförande av barn till andra länder. Och det handlar om två dockor som blir stulna, bortrövade, av två skurkar som heter Ur och Skur. Och då behöver publiken hjälpa till och hitta de här två dockorna Punches och Judith som dockteatern har blivit av med. För Lena Vit är det fjärde året i rad som hon har skrivit manus och regisserat sagovandringen. Dessförinnan anordnades densamma av Hagateatern. Jaha, vilka är det du har med dig? En grupp med främlingar. Vad vill ni med då? Vi letar efter mina dockor, Punch och Judith. Har du sett dem? Nej, nu förstår jag inte. Ja, dockorna försvann när skådespelaren här låg och sov i sin dockteater, sin Salabim. Ja, de skådespelande ungdomarna ger sig hän fullt ut i sina respektive roller. Jag är en mimare. Och jag är teaterdirektör, det är jag som äger själva teatern då. Mm. Vad har ni för funktion då i det här sagovandringen? Ja, jag typ leder runt barnen och försöker hitta dockorna för att det är de, eller mina dockor som har försvunnit. Mm. Och hur har den här första tiden varit då? Den har varit rolig i början, fast dagarna upprepar sig väldigt mycket så det blir lite långtråkigt ibland. Om vi tittar som direktör så har man ett ganska stort ansvar. Hur tycker du det har fungerat då? Ja, det har väl funkat bra tycker jag i alla fall. Det är väldigt kul att köra den här sagovandringen. Det är så mycket folk att snacka med och du får gå ut i skogen och kul. Det är bara liksom gilla läget helt enkelt. Och barnens reaktioner då? Hur är det då? Än så länge har de varit väldigt positiva. De har verkligen tyckt om det, tror jag i alla fall. Och de är snälla mot er? Ja, de är snälla mot oss. Och betyget som regissören ger sina skådespelare är med beröm godkänt. Det har gått jättebra. Ungdomarna är helt fantastiskt duktiga. De är ambitiösa och de är självgående och de är inspirerande för, ja, för varandra och för publiken. Så de interagerar jättebra med publiken. Det har varit bråda dagar fram till midsommar för Tekniska kontorets båda trädgårdsmästare Eva Wallbom och Johanna Gustafsson i Köping. Hela 9000 plantor har planterats i de urnor och de fasta rabatter som pryder gator och torg i Köping och även i Kolsva under sommaren. Och temat i år har en påtaglig asiatisk prägel. Ja, jag var i Japan förra våren och då fick vi lite inspiration från körsbärsblomningen som var fantastisk i Japan. Så spann vi vidare på det. Mm. Och hur ser man, vad ska man säga, avtrycken av det i de här planteringarna här? Ja, framförallt färgerna, rosa, rött och vitt. Och sen har vi ju lite Japan-tema i rabatterna här på Stora torget då. I Japan så tror man att om man bygger broarna i zigzag så kommer inte de onda andarna följa efter när man går, utan de kommer bara gå rakt fram. Så då kommer man tryckt över på andra sidan. Bland växterna märks olika typer av petunior och dahlior, men även bladväxter, batat i olika färger. Här finns också olika grässorter, humle och sommarcypress och en hel del annat stilfullt och smakfullt. Sen har vi även försökt att hitta sommarblommor som efterliknar typiska japanska växter såsom lönn och bambu och så. Så vi har valt mycket gräs och limebladiga och mörkbladiga växter. I ett träd vid Stora torget hänger 9 japanska rislyktor med LED-belysning som tänds när det blir mörkt. Och ute vid Big In håller en drakformad häck sakta på och växer till sig. Vad har ni mer för idéer som ni vill förverkliga framöver?
Ja, vi har ju tema till nästa år som vi håller på att spåna på också då. Det måste man nästan ha ett år innan. Är det något som du avslöjar? Nej. Har du något drömprojekt? Ja, som sagt, vi håller ju på med samma bloms idéer till nästa år redan nu. Men annars finns det ju många parker och sånt som man vill jobba med. Men då är det ju perenner och så. Ja, nu märks det allt att de här båda tjejerna trivs med sitt kreativa yrke. Det är ju att man kan få göra såna här jobb. Att man kan liksom få spacea ut lite. Ja, jag håller med. Och apropå växter, Länsstyrelsen i Västmanland vill tillsammans med andra län nu ta allmänheten till hjälp för att kartlägga var de fridlysta växter och djur finns i respektive län. Syftet är att få bättre kännedom om var de skyddade arterna finns för att dessa inte ska ta skada när nya vägar och byggnader planeras. För att rapportera in sina fynd går man in på www.artportalen.se. Där finns vidare instruktioner hur du ska gå tillväga. På Länsstyrelsens webbplats finns mer information om fridlysning och vilka arter som berörs. I Västmanland handlar det bland annat om åkergroda, vattensalamander, mosippa och alla orkidéer.